Okay, so now we're gonna test my small little 3,500 pound winch to see what happens when I winch my car sideways. Hold here and feel. And hold shaft. I believe it moving. No, it works. Sidewise. Oh, that's a godkänd test, as we say in Sweden. I want that you draw then mer when you end holding on. Kommer gå lättare nu kanske. Nu blir det spännande. Har du i växel? Nej. Okej. Okay. Då har det varit ännu mer spännande. Yes. Där går vi kväll. Men det är strömmen. Considered godkänt också. Yes. And how looks the winch fäste? Is it car? The winch is still here. Nothing is snett och jävligt. Så det var ju... Ja. Then we have pulled this sideways too. Och det var ju... Ja. Liksom ena godkänt då, som man säger i Sweden då, ena. So this one you can pull up the car with, eller vad tror du? Nej, man. Ja, då. Okej, okay. Tack, då är jag.